Jag kommer från Vännäs och idag så ska jag göra en Whisper Challenge. Okay. Jag önskar er alla en god jul. Jag? Ja. Önskar. Tuckar. Nej, önskar. Önskar. Va? Önskar. Önskar? Ja, er. Er. Ni. Nej, er. Ni. Er. Er! Ja. Alla. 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 Jag önskar er alla en. Ja. Bra. God. Bra. Bra. Ja. Jul. Jag önskar er alla en bra jul. Jul.